Ikke bare er Sara Larsson aktuell med ny musikk, hun er også klar for å gifte seg. Mm. Til tross for at hun bare er 23 år. Se på dette. Hold this moment, hey. I'm not the poster girl of feelings, but with you I can't. That's all you get. Det kommer bli så bra. Hela albumet tycker jag är fantastiskt. Men jag så igenom albumlista över och översikten över låtar och så är det en jag manglar där som du lagde I fjor med vår norske vän Kygo. Detta är Like It Is. I'm just telling it like it. For är ikke Like It Is med på albumet? För det är inte min låt. Jag känner att jag kan inte sno den. Jag älskar den låten och jag är så glad att han ville göra den med mig, att jag fick äran att vara på hans låt, för det är en person som jag verkligen tycker om som människa och som artist. Du har ju en låt som heter Talk About Love. Uttalat att du är glad att hålla kärleken I privat, men här dyker han upp och här han fick göra det. Fick dyka upp där. Jag vill ändå vara liksom kär I videon och varför ska jag ha någon annan kille som jag inte känner när jag lika väl kan ha min pojkvän som jag älskar, som jag inte behöver liksom skådespela med. Du var på Skavlan I fjor. Da snakket du om at det neste du skulle date, da skulle du egentlig være ganske klar til å gifte deg med vedkommende. Om jeg skal treffe noen, så det nesten som at jeg datet noen som jeg vil gifte meg med. Ja, men nu kjenner jeg så. Det klart at jeg vil gifte meg med honom. Jeg vil liksom gifte meg med barn nå. Men så skal det vel alltid være med den man ikke sammen med, tenker jeg. Det klart. Om man ikke ser noen fremtid med en person, hva poenget?